Eftermiddag. Ni tittar på en nyhetsspecial på newsapper.com om AIK fotbollssäsongsavslutning av Allsvenskan 2025. I samarbete med aikurerad.se. Jag heter Claes Elfsberger. Friends Arena töms långsamt efter 0-2 mot Halmstad. Applåder blandas med burop, banderoller rullas ihop och flera AIK-profiler tar ett sista varv runt planen. Kontrasten är tydlig. Publiken har slagit nordiskt säsongsrekord, men på gräset blev avslutningen en besvikelse. Det är här AIKs vinter börjar, med stora beslut i tränarfrågan, ekonomiska avvägningar och en trupp i rörelse. Avskedsscenen: Saletros, Isherwood och Guidetti. Anton Saletros har meddelat att han lämnar AIK och hyllades inför avspark. Han beskriver att han vill se en mer samlad kraft runt klubben och att satsningen 2025 inte blev så som utlovats i interna möten. Thomas Isherwood tackar också för sig när kontraktet löper ut vid årsskiftet. Tränaren Mikael Thomasen har lyft fram mittbackens professionalism under hösten. John Guidetti har samtidigt förklarat att hans AIK-kapitel stängs här. Han var märkbart tagen under avskedet, uttryckte frustration över matchen och öppnade för att framtiden är oviss. Även om han inte utesluter nya erbjudanden, flera spelare och ledare, fick en sista hälsning från läktarna. Det var ett känsloladdat bokslut för en trupp i förändring. John Guidettis fru, Sanna Guidetti, lät tillägga i samband med Johns avsked att AIK har bajsat på John. Hon utvecklade vidare att löftet om att John skulle få etablera Europa inte uppfyllts av klubben eller fansen. Newsapper.com finner uttalandets ursprung troligen ligger i en presskonferens från 2022 i samband med att John värvades till klubben. AIKs dåvarande vd Manuel Lindberg uttryckte då sina tankar om affären att målet med värvningen av John är att etablera AIK i Europa. En återkommande kvalificering till Europa Cupspel Reds ANM. Kontrakt och läget i truppen från ovisshet till förlängning. Inför slutomgången fanns frågetecken kring flera spelare. För mittbacken Sotirios Papagiannopoulos var läget oklart. Men nu är fortsättningen spikad. AIK har förlängt hans avtal till 2027. För mittfältaren Dino Besirovic är situationen mer öppen. Dialogen med klubben pågår och parterna har enligt tidigare uppgifter inte varit inne i detaljerade ekonomiska diskussioner ännu. Mittbacken Isherwood lämnar och fler pusselbitar väntas falla på plats när truppbygget skruvas upp under vintern. Möjliga nyförvärv och stabsförändringar. På väg in. Enligt uppgifter har AIK erbjudit yttern Simon Jefert kontrakt. Det har även rapporterats om en muntlig överenskommelse som skulle kunna formaliseras inom kort. Men klubben har inte kommunicerat något officiellt ännu. I den sportsliga organisationen sker också förändringar. Fredrik Visur Hansen lämnar en ledande roll och Southamptons Nikola Ladan finns med på en lista över möjliga ersättare. Även fystränaren och nutritionisten Fernando Holmqvist Amu har meddelat att han slutar. Sammantaget pekar det på en vinter där både spelare och personal byts ut med tydlig påverkan på arbetssätt och förberedelser. Tränarfrågan. 3 vägar framåt. AIK sonderar marknaden. Det har förekommit kontakter med Västerås tränare Kalle Karlsson, samtidigt som nuvarande huvudtränaren Mikael Thomasen uppges vara intressant för klubbar i flera länder. Parallellt uppger Aftonbladet att Thomasen kallats till ett möte på klubbnivå där hans framtid kan avgöras. Därmed framträder 3 tänkbara scenarier. Fortsatt förtroende, Thomasen stannar, får mandat att bygga vidare och förvalta en trupp i omställning. Fördel, kontinuitet efter en höst där försvarsspelet stabiliserats i perioder. Risk, svag avslutning och krav på tydlig spelidé kan skapa tryck tidigt 2025. Ny huvudtränare i Sverige. AIK går vidare med en kandidat som Karlsson. Fördel, omstart och möjlighet att sätta en sammanhängande spelmodell från försäsong. Risk, övergångskostnad i tid och truppanpassning. Extern lösning eller utlandsspår. Om Thomasen lämnar för annat uppdrag kan AIK välja en internationell profil. Fördel, ny kompetens och nätverk. Risk, längre inkörning och kulturmatchning. Timing är avgörande. Med spelare på väg in och ut behöver chefstränarens idéer styra rekryteringarna. Annars ökar risken för ett spretigt lagbygge.
Ekonomin, jakt på affär, men med flera alternativ. AIK har öppet beskrivit behovet av transfervinterns intäkter. Klubben vill genomföra en större försäljning för att stärka årsbokslutet och har samtidigt kommunicerat att det finns reservspår om en storsumma inte materialiseras. Under sommaren redovisade föreningen ett positivt resultat där intäkter från Europakval och Alexander Isaks flytt till Liverpool bidrog via mekanismer kopplade till tidigare övergång. Strategin framåt balanserar sportsliga mål med ekonomiska realiteter där ett par riktade spelarförsäljningar kan bli avgörande för utrymmet att förstärka. Publiken, rekordsiffror och förtroendekapital. Trots sista förlusten gav läktarna en annan berättelse. Ett snitt på drygt 30 000 åskådare över säsongen, vilket är nytt rekord för svensk fotboll och uppges också vara nordiskt rekordsnitt. Exakta siffran varierar något mellan källor. 30 024 respektive 30 023, men bilden är densamma. AIK har en publikbas i toppklass. Det är ett förtroendekapital som kan underlätta partnerskap, stärka varumärket och ge klubben mer handlingsutrymme om det sportsliga kopplas på. Röster inifrån, förväntningar och krav. Flera spelare har resonerat öppet om läget. Saletros har efterlyst enighet och tydlighet i klubbens riktning. Guidetti har förklarat att AIK-tiden är över och att nästa steg får avgöras senare. Utlånade Kasper Karlsson, som ska återvända, beskrev situationen som rörig utifrån de senaste veckornas händelser. Tillsammans skapar uttalandena en press på klubbledningen att kommunicera planer och beslut snabbt och konkret. Historiska paralleller och vad som står på spel. AIK har tidigare stått inför vintrar med stora omtag efter tränarbyten, efter spelarförsäljningar, efter ekonomiska prövningar. Mönstret är bekant. De klubbar som lyckats har ofta varit tydliga tidigt med spelidé, roller och prioriteringar. Ett sent tränarbesked eller utdragna förhandlingar brukar kosta träningstid, medan koordinerad rekrytering ger effekt redan i Svenska Cupen. Vinterns arbetslista och måttstocken för 2025. Tränarfrågan, beslut om huvudtränare och stab i tid för att forma försäsongen. Truppen, slutföra kontrakt, hantera utgående avtal och eventuella försäljningar samt eventuella värvningar som Gefert. Ekonomin, genomföra minst en större affär eller aktivera alternativplaner för att säkra balans och investeringsutrymme. Kommunikation, förklara vägvalen från spelidé till sportslig struktur för att behålla kraften från rekordpubliken. Sammanfattning av läget just nu. AIK går in i en månad där mycket avgörs utanför planen. Om tränarbesked, spelarrörelser och ekonomi blir tydligt orkestrerade kan klubben bära med sig styrkan från läktarna in i 2025. Om besluten drar ut på tiden riskerar våren att börja med att jaga i kapp, något publiksiffror i världsklass inte ensamma kan kompensera för. Det har varit en ära att få rapportera mina spaningar till er. För newsapper.com i samarbete med aikurerad.se har ni fått lyssna till en nyhetsspecial om AIK i den allsvenska säsongsavslutningen, skrivet av Claes Elfsberger, framfört av Claes Elfsberger. Tack för att ni har tittat. Mitt namn är Claes Elfsberger. Stay classy Solna, stay classy Gnaget. Nästa år då jävlar!